Alltså det finns ju fan inga snygga killar på Tinder alltså. Ärligt talat. Oh hello Mr. Svenska Brad Pitt med långt hår. Bara så du vet, det är du och jag ikväll. Vad fan, det är lika bra. Okej, andas. Tjena. Eller? Ja, Tom. Ja, hej. Nej, nej, nej. Säg inte att det är rött vin. Oh, det var det såklart. Du gillar väl vin, va? Eller var ärlig nu och säg att du får magknipa för rött vin. Du har gjort det här misstaget förut. Ja. Självfallet. Ja, det gick ju bra. Mm. Helvete vad han har så fått mig, va? Skål. Ska inte du ha mer? Ja, jag tycker inte så himla gott egentligen. Nej. Nej, det är klart att du inte tycker att det är gott, för det är jag heller. Åh, helvete vilket äckligt vin. Vad i helvete har han gjort med det? Och spyr inte. Gott. Mm. Jävlar vad dammigt han har här. Åh gud, jag måste nysa. Oh shit, det där blev fan blött på hela jävla armen. Kolla så han inte tittar. Och oh, jävlar vilken snorlabba. Fy mamma, jag glömde bort den. Tänk om man ser den. Oh, så. Okej, men nu sitter jag med en snorlabba i handen. Jag säger att det blir Sveriges snyggaste kille och har en snorlobba i handen. Vad fan är oddsen liksom? Och så, nej, nej, du ska ta hålla i min hand nu, ditt jävla. Du får ta den här handen i sådana fall. Så, varsågod. Okej, men vart ska jag lägga den då? Underkudden. Gud, vilken mysig kudde. Mm. Bra, Ellen. Sådär, så byter vi hand. Det är säkert lite grann kvar, men det gör ingenting. Okej, nu trycker du på här. Alltså, det är remästerskapen 2015. Jag kan inte se att jag ska gå och skita. Det är ju en dejt, eller? Säg något sexigt. Är det okej om jag lånar duschen? Absolut. Gud, det där kommer att köpa. Han kommer att tro att han ska få ligga, men det kommer han inte få, för jag ska skita in i toalett. På med duschen. Perfekt. Och så sätter vi oss ner här. Åh, oh, gud. Åh, shit. Vad skönt. Gud, jag skulle kunna sprida kreat hela Leffes Volvo med den skiten, alltså. Nej, men gud, jag kan ju inte spola. Då fattar jag med det smygskiter. Men jag får göra det efter jag duschar, såklart. Sådär. Nyskiten, nyduschad. Dags att ligga. Vad skönt. Ja, tack så jättemycket. Jag måste typ pissa alltså. Åh, gud vad skönt. Shit, nu kan verkligen ingenting gå fel. Åh, herregud. Nej, nej, nej. Jag har glömt att spola. Alltså han kommer se mitt bajs. Han kommer se vad jag har ätit idag. Alltså det är sjukt äckligt. Åh, fy fan vad äckligt. Jag dör. Vad ska man säga nu då? Jo, men tjena, Stockholms snyggaste kille. Vad tyckte du om min snygga bajskås som låg där och flöt i toaletten då? Nej. Har du... Jag ska nog gå hem. Ja. Tror jag. Ja, vi hörs. Mm. Ja, tack för... Ja, hej då, Sveriges snyggaste kille. Tack för att jag fick lämna en bajskorv och sen gå.